Mitt namn är John Boikenman. Ni kanske känner mig som Joppe. Han som älskar grönt. Jag lever för naturen och den gröna maten. Hashtag rawfood, hashtag govegan. Det gröna är mitt liv. Och idag ska jag göra den största utmaningen i mitt liv. Möta Sampe i en matduell som kommer vara allt annat än grönt. Mitt namn är Samuel Stroniger. Men ni kanske känner mig som Sampe. Och det Joppe inte är beredd på är att jag är ett fucking animal. Jag älskar hamburgare, jag älskar kött, jag älskar ost. Idag är det min tur att sätta Joppe på plats och visa vem som egentligen är bäst på att käka. Han må vara duktig på att käka sina gröna blad, men käka 1 kilo kött, det kan han inte göra. Joppe, vi ses i ringen. Ja, då står vi här då, utanför Texas Longhorn i norra Djurgårdsstaden heter väl, eller? Tror det, jag tror också det. Vi länkar down below annars. 1 kilo kött, Joppe, vad tror du? Jag är jävligt hungrig, ja. Jag gillar kött. Jag tror att det kommer gå bra. Ja, jag gillar också kött, men jag tänker så här, jag har ju då... Det är lite hemligt vapen, ska man kunna säga. Okej. När ni var fota och larvade där borta, passade jag på att byta tisha. Okay. Så jag skulle faktiskt klassa mig själv idag lite som ett animal. Okej, okay, Du kör lite RP. Lite RP. Så det är min taktik helt enkelt. Vad har du käkat idag? Alltså jag tänkte säga att jag inte käkat någonting, men jag har ju ätit pizza. Ja. Jag har ätit pizza. En pirre liksom. En pirre. Och jag tror ändå att det ska gå bra. Lite förrätt. Mysig magen, uppvärmd. Mm. Inte för smal liksom. Jag känner ändå, jag behöver ingen animal tisha. Jag är redan ett animal liksom. Oh, så okay. Jag fixar det. Jag själv har ju då käkat en hamburgare idag. Mm. Ja, nice. Det är kors i taket faktiskt. Så jag sängde upp den på grillen i morse. Det var lite frulle. Så det är faktiskt det enda jag käkade under dagen. Så jag har inte mycket att kalsa i min kagge liksom. Nej. Så den är tom och redo för en köttbit liksom. Jag tänker så här, de stänger om en timme ganska exakt här nu. Så jag tycker vi rullar in, beställer in köttet. Så gör vår grej. Okej, så den här snutten är i samarbete med BRIS, vilket även står för barnens rätt i samhället. Först och främst vill jag bara tacka BRIS för att jag blev utvald att göra samarbete med dem. Jag tycker att det BRIS gör och jobbar för är väldigt, väldigt bra. Så jag har fått en låda av BRIS med lite frågor i. Det är väldigt många frågor här, det är lappar. Och i den här lådan så innehåller en massa frågor som ungdomar oftast så här, brukar vilja ha svar på. Eller som många ungdomar liksom undrar kring över liksom. Många ungdomar kan tycka att det är lite jobbigt och pinsamt och kanske inte vågar liksom fråga de här frågorna till sin kompis eller föräldrar eller vad det nu kan vara. Så därför tänkte jag idag nu vara lite mer seriös och svara på ett par frågor här i den här lådan. Det är väldigt personliga frågor och jag brukar inte vara jättepersonlig på min kanal och svara på såna här grejer. Men idag tänker jag att idag öppnar jag upp mig lite och svarar på lite frågor. Så kör vi. Jag känner så här, vågar jag så vågar fler. Jag brukar inte svara på såna här personliga grejer. Okej, så fråga nummer 1 lyder så här. Vad kände du dig mest stressad över i skolan? För er som inte vet det så tog jag studenten nu precis här i somras. Så jag har gått ut skolan, jag går inte skolan längre. Men om jag ska välja någonting som jag mest var stressad över under min hela skolgång, så måste det nog ha varit alla läxor och prov och allt sånt där. Ni kanske väntar ett annat svar, kanske att man hade svårt att få polare och sånt där. Men så var det faktiskt inte för min del. Jag har alltid haft kompisar och så vidare, så det har inte varit något problem. Jag har faktiskt inte varit jätteduktig i skolan under hela min skolgång. Det har gått i perioder, det har gått bättre och ibland har det gått sämre. Men jag har faktiskt alltid, tror jag nästan, 9 av 10 fall har jag alltid varit stressad över prov, inlämningar, datum, deadlines och så vidare. Speciellt nu när jag har på med YouTube, det har liksom varit YouTube, det har varit stream, det har varit gymmet varje dag. Och sen går man i skolan, det är liksom 4 grejer. Sen vill man ha ett privatliv också, kanske ha liksom kul med sina polare, off-cam, off-stream. Allt sånt där. Så det har varit väldigt, väldigt stressat. Mycket så här med läxor och prov. Man har kommit till proven. Jag har liksom haft en klump i magen och liksom... Jag har typ mått ish dåligt när jag går in på provet, för jag vet att det här kommer gå väldigt, väldigt dåligt. Så det har jag varit sjukt, sjukt stressad över. Har du gjort något du ångrar? Svar ja. Jag tror alla som kollar på den här videon just nu, som kollar på det här, har gjort någonting de ångrar. Vissa grejer är väl lite grövre, vissa är väl lite mildare som man snabbt liksom glömmer bort. Men vad ska jag ta som exempel? Alltså man har ju gjort ett och annat. Jag och mina polare, speciellt i gymnasietiden, var lite busiga om man säger så. Vi gillade liksom ha rätt kul i skolan. Vi vill inte bara dit och plugga och på. Vi vill ändå att liksom, skolan skulle vara roligt också. Ibland gick vi över gränsen. Ibland gick vi verkligen över gränsen. Jag minns att vi slängde ut krukor från fönstret i skolan. Alltså typ exakt såna här krukor. Till och med lite större växter. Nästan som såhär, inte träd, men alltså väldigt stora plantor. Vi slängde ut dem genom fönstret och vi tyckte det var skitkul. Det var nog ettan på gymnasiet tror jag. Vi filmade på Snapchat när vi gjorde det.
och så hade vi det liksom i våran chatt där bara jag och tre andra polare. Vi tyckte det var skitkul tills min polare blev catchad för. Han tog på sig alla smällar och han blev avstängd från skolan i 2 veckor. Det var en grej vi alla ångrade väldigt, väldigt mycket. Och jag generellt kände verkligen shit, varför gjorde vi där? Alltså fett onödigt, vi sabbar bara och mycket sånt där. Så vi la med det sen och vi gjorde inte någonting med det igen. Så ja, om det är någon som jobbar kvar på skolan eller ser det här, förlåt, men det var vi och ni vet ju om det, tror jag. Fråga nummer 4. Hur var det för dig att komma in i puberteten? Jag var väldigt tidig med att komma in i puberteten. Jag tror jag gick i 4:an, skulle börja 5:an. Det var sommarlovet från 4:an till 5:an. Och jag var typ först i klassen med det. Jag tror det var en annan. Alltså jag tyckte inte det var så jättejobbigt. I början så brydde jag mig inte jättemycket. Sen märkte jag liksom att shit, nu händer någonting med mig. Och varför händer det bara med mig? Varför händer det inte med någon annan? Jag minns att jag pratade med mina föräldrar om det typ och grejer. Och de berättade liksom, nej men du är bara väldigt tidig. Mina föräldrar berättade att de också var väldigt tidiga i puberteten. Och jag tyckte inte det var värsta grejen egentligen. Jag har aldrig riktigt tyckt det. Jag personligen tycker ju själv att man vill hellre komma in i puberteten för tidigt än för sent. Inget av det är liksom fel, för man kan ju själv inte styra över det. Jag tyckte inte det var jobbigt. Jag tyckte det bara var nice egentligen. Eller vad ska man säga? Jag vet inte. Fråga nummer 5. Varför är så många taskiga på nätet? Jag tror det beror på att många tror att de är mer anonyma än vad de egentligen är. Sen kan man skilja på vad är taskigt och vad är liksom kanske kritik. Vissa kanske är känsligare än andra. Typ om någon skriver hate och så till mig, det är inte att jag liksom tar det personligt alls. Jag bryr mig inte alls om sånt. Men sen kan det vara någon som får exakt samma meddelande till sig som tar det fett personligt och inte liksom klarar av det. Så det är verkligen från person till person. Men som jag sa innan, jag tror det handlar om att folk tror att de är anonyma på internet. Mer anonyma än vad de egentligen är kanske. Vad gjorde du för att klara av skolan när det kändes som jobbigast? Som jag berättade lite innan så gick det i perioder när det gick bra i skolan ibland och ibland gick det lite sämre. I vissa fall när det blev väldigt, väldigt mycket i skolan. Ibland kunde jag bara strunta totalt och liksom bara, jag gick inte till skolan men jag väl var där, jag gjorde ingenting. Och ibland fick jag så här ryck och bara tog tag i allting och ville verkligen göra klart allt. I högstadiet, jag minns från typ så här 6:an, 7:an, 8:an, 9:an, jag tror det är högstadiet, ja det är det väl. Då var det i 6:an och 7:an tror jag, då tog jag tag i skolan verkligen rejält och pluggade hemma flera timmar om dagen. Min mamma satt bredvid mig, hjälpte mig jättemycket. Jag stannade kvar ibland i skolan och pluggade efter skoltid för att liksom ligga i kapp eller till och med ligga före. I gymnasiet så blev det lite mer slappt, att jag sköt undan mycket liksom och bara strunt i det. Och ibland så fick man liksom den här högen man skulle göra. Och det är bara jobbigt. Så mitt tips till er är ju egentligen att försök alltid ligga i fas. Alltså man mår så mycket bättre av det i sin själ verkligen. Det är helt sjukt, men det är faktiskt så. Men en grej jag alltid gjorde, det var att jag alltid var i skolan. Nästan alltid. När jag var borta så var jag sjuk eller så var det typ såhär att man var på någon resa och så vidare. Det var aldrig att jag skolkade bara för att ligga hemma i sängen, för att jag inte ville gå till skolan, för det hade så mycket att göra. Det hände liksom, jag tror jag liksom aldrig gjort det. Kanske en gång tror jag, jag vet inte. Det löser inga problem, det tror jag verkligen inte. Det var alla frågor slut och jag kommer svara på fler frågor i en annan video som kommer väldigt snart. Men till dig som kanske har en fråga som du inte riktigt vågar prata med till en polare, föräldrar eller vad det nu kan vara, tveka absolut inte att höra av till BRIS. Det finns ett nummer som du kan ringa väldigt, väldigt ofta till 116 111. De är liksom öppet varje dag året runt och du kommer få prata med en kurator då, vilket är skönt att liksom kunna göra liksom om du känner att du inte vill prata med dina föräldrar om kanske vissa känsliga ämnen eller min polare och så vidare. Det är gratis, kostar ingenting. Du kan även mejla eller chatta med dem på bris.se. Det syns inte på någon så här telefonräkning att du har ringt dit och du är alltid 100% anonym, vilket jag tycker är väldigt, väldigt viktigt. Men gott folk, jag kommer lämna alla länkar till telefonnummer, hemsida och så vidare i beskrivningen, så tveka inte att kolla in där om du känner att du vill det liksom. Nu fortsätter med videon, så tjena. All right, nu sitter vi här inne då och beställt käket, det är på väg och ja, vad känner du? Hungrig som fan. Fick en jävligt kall cola. Synd att det inte var en öl. Ja. Men öl är lite mättande så vi kör cola. Ja. Men jag är hungrig som fan. Mm. Men jag känner ju, de stänger om exakt en timme. Och man har lite tidspress på sig bara där. Ja visst. Så, vi kan sitta och mysa här. Nej, exakt. Ja, okej, vad tror du? Jag tror vi kommer få ner det runt 20 minuter. Vad skulle du tippa på? Alltså, kanske... Jag vill säga 15, att vi skulle kunna få det, men man är jävligt kaxig nu innan. Ja. Väldigt som innan första calorie challenge, när du sa, man, jag tror fan man fixar 25 000, alltså egentligen. Det blir ofta lite... Vi får se helt enkelt. Men vi beställde lite pommes också, men det är ju bara smakbrytare. Så alltså, själva köttbiten, det är det som är tävlingen då, om jag fattar rätt. Så men vi båda är jävligt sugna på pommes. Ja, det är vi. Och ben. Så jag kommer ju... Jag vet inte riktigt, jag ska balansera. Ja, jag kommer nog pilla på lite allt möjligt tror jag. Ja. Jag säger så här, vi syns när käket är inne och vi är redo att damma. Så laddar vi upp lite först. Jag måste gå på toa nu innan. Tjena. Thank you.
Köttet inne. Ja, det är 1 kilo kött inne och vi, vem som klarar först, ja, den är mest king helt enkelt. Tidtagare ur eller? Vi har en tidtagare ur. Vänta. En sekund, vi är redo här, okej. Okay. Och du räknar igen. Färdiga. Gå. Nu kör vi. Jag är igång. Okej. Okay. Det här ska vi inte vara så svårt. Det blir jobb. Ja, vi gick sent ungarna. Nå bra. Jag är så jävla ny. Alltså. Den här, den tar bort. Det gör du. Men vad säger du om introt då? Alltså, det var lite prank. Jättemycket kött här. Vi kör då medium på köttet som ni kan se här. Så det är lite blood, sweat, hardcore här liksom. Det var faktiskt väldigt bra kött. Ja, det var ju gott. Jäkligt gott faktiskt. Vi får se om det är gott i slutet också. Förmodligen inte. Ja, har du käkat så här mycket kött in någon gång? Jag sa ju det tidigare, jag tror att jag har fått i mig 700 gram. Eller bara 600. Jag har käkat en burger på 1,3 kilo en gång. Plus pommes och bacon, så det här är ingen match. Burgare är ju väldigt fettigt, alltså jag tycker burgare är slinky. Kött är ju väldigt matigt. Kolla! Helt röd alltså. Förlåt alla veganer, men vi har faktiskt ett blad här för er också. Ja. Er som inte gillar kött. Ja. Ni kan kolla på det här så länge. Visst var det gott kött ändå? Mm. Dock man märker ju, ben är viktig. Den är jäkligt viktig. Ben är jätteviktig. Någon fråga om vi vill kolla, ha mer kolla så. På den här biten, den är fan en röd bit. Alltså det är typ, alltså den är ju varm liksom, men... Det är bara blod. Ja. Kan ni säga en sån här om ni tror att ni kommer att ta det? Ja. Ja. Jag känner mig optimistisk, men ben börjar ta slut här. Mm. Nu är frågan, hur mycket protein tror du att vi får in oss? Tack så jättemycket. Tack. Gud, vilken timing. Ja, vet du hur mycket protein man får i sig ungefär? Ja. 240 kalorier då? Ja. Mm. Ja, bra. Nej. Oh, jävlar, du ligger före mig alltså. Men vad är taktiken? Va? Men jag säger det, jag är bara snabbt på att äta. Det är liksom, det slinker. Och jag tuggar jävligt lite. Ja, okej. Okay. Fan, det är inte jag. Ja. Hur stora tuggor ser du liksom, eller bitar? Det här. Ja, gör du. Större än mig. Första klunken glider in här. Men jäklar. Det är jävligt lika dock. Och där har vi den. Vad händer? Han lämnade besticken också. Okej. Lite svettig ser jag också. Ja, blir utsvettig. Ja, alltså det tar emot lite nu. Det tar emot lite nu. Hur känner du? Vilken fettkrum. Ja, för jag börjar bli ett problem med det här röda. Mm. Förstår du? För kolla. Nej. Jag svalde på det. Här. Lugn. Den där är svår. Varför då? Det är nice. Den är liksom lite för... lite för röd. Hur mycket har vi ätit nu tror du? Vi är väl uppe i en 600 gram kanske? Ja, nu har vi kommit 2/3. Ja. Ja, det är 650 gram kanske. Jag vet fan vart jag ska attackera den här ifrån. Jag stormar lite grann tror jag. Ja, nej. Smakbrytare, viktigt. Jävla gott här va? Eller hur? Pausa tiden, okej. Okej, så vi stänger på köttet då igen. Ja. I några minuter antar jag. Och så, för det är för rött och typ behöver bli lite kallt. Ja, vi lägger de här så senare. Tiden är pausad. Då ses vi när de kommer tillbaka. Ja, det gör vi. Ja, grymt, tack. Okej, nu är de tillbaka. Okej, de är tillbaka. Tiden, Daniel. Okej, vi fortsätter tiden. Där, 3, 2, 1, sådär. Så. Och nu kör vi igen då, helt enkelt. Nu har köttet, om man lagar till det lite till nu, för det har varit lite kallt, lite för rött kanske. Och det här är då tillåtet att göra. Ja, det var fan godare nu. Jag har en viktig fråga. Ja. Som inte ens alltså, ställt eller någonting. Hur smakar det? Bra, det sa jag förut. Ja, du gjorde det. Mm. Jag kan se en bit.
Ja, det fick jag också förut. Alltså det var det jag fick lite så här choke-attack av innan förut. Ja, det är Joppe. Nej, du, jag börjar fan alltså, jag börjar få lite alltså så här kvällningar av chansmaken. Jag vill göra det. Jag tog cola och bara skyllde ner. Jag vet, alltså det är... Skyll inte på pizzan. Nej, nej, det ska jag absolut inte göra. Utan när det kommer till mättnadskänsla så hade jag definitivt kunnat klara mer. Men nu börjar jag få när man tugga på köttbitar så fick jag nu en... Nu fick jag upp det. Jag fick en seg. Och det bara tugga på samma tugga, alltså liksom länge. Då började jag få lite såhär kvällningar. Så jag känner nu att det är... jag får undvika att få någonting på tallriken. Mm, intressant. Mm. Ja, jag är inte riktigt där än. Men väldigt nära. Mm. Ja, Joppe, det här jämför våra två nu. Du är inte långt ifrån, men jag vill säga att jag leder. Ja, det gör du. Men alltså, jag tror inte jag måste ta små tuggar nu, alltså, annars så kommer jag få tugga länge på någon bit, då kan det komma upp. Mm. Alltså, jag tror jag kommer spy om jag käkar mer. Det är helt ärligt. Nej. Jo. Va? Alltså, fort jag känner köttsmaken, alltså jag... Käka på mig så stoppar det. Men då kommer du vinna. Ja, alltså... Se ju nära när. Han är ju grym för dig. Alltså, du kommer vinna. Du, det är inte klart nu, Joppe. Vem vet, det kommer jobba. Ja, fast alltså, jag kexar upp allting. Ja, det är sant. Nu behöver jag mindre bitar. Oh, vänta lite. Nu är den här uppe här och härjar. Tjena. Ska du kexa? Det är inte kexa, men det är... Mer lugnt, så får jag svag på. Det är lugnt. Men jag har den i munnen. Alltså, det är köttsmaken. Ja. Okej. Okay. Ja, men jag fattar. Ja, alltså. Till med bian. Så det är inte själva mättnaden, utan det är liksom... Nej. Alltså, jag... Mättnad, absolut inte. Men köttsmaken, så den är i munnen. Mm. Då får jag lite kvällningar. Ja, men jag förstår. Nej, vet du vad? Jag ska avsluta det här missionet alltså. Okej, tror du att du kommer klara det om du får längre tid på det? För jag tänker så här, det är ändå mycket kvar. Alltså, det där är liksom, vad har du kvar där? Det är nästan, alltså inte halva, men alltså... Nej, det är en tredjedel. Ja, det är 350 gram kanske. Eller? Ja, det kanske är 300 gram. Ja. Nej, alltså det är ju smaken. Mm. Jag får inte... Nej, jag är besviken. Jag vill inte liksom kexa här i jobbet. Animal. Vad tycker du är jobbigt alltså? Ja, det är ju smaken. Alltså, jag vet inte. Det vet man bara tugga på samma grej, typ. Jag är så jävla besviken. Han satt där och bara, just hur mycket vi går nu? Kan vi köra nu? De här två bitarna är kvar. Sen då. Mm. Okej. Okay. Nu är det mål. Oh, vad står tiden på? 17 minuter och 24 sekunder. Jag räknar bort 6 sekunder. Under 20 min. Där satt den. Tack för god mat. Tack. 1 kilo kött klarar jag och du hade det här kvar. Jag 650 kanske eller... Någonting. Jag tycker lite synd om det. Kaggecheck. Ja, så är det helt okej. Ja. Han hänger lite trevligt där. Och just det, jag gjorde det på 17 minuter. Och 34 sekunder. Ja. Och min klocka tickar fortfarande. Den tickar. Den kommer att ticka ett tag. Oj. Du sa det. Ja, va. Det där är det. Tackar. Uff. Ja, men det här känns grymt. Vad står det på den? Ja, jävlar du. Nu känner man sig lite glad här, va? Ja. Jag var ändå ganska självsäker innan det här. Ja. Men jag trodde inte jag skulle få så mycket problem med liksom köttsmaken. Alltså jag... För mig var det för mycket kött. Så. Och chiliben började också till slut. Var det där var inte chilibilla? Bea. Eller var det? Bea var det i alla fall. Ja. Någon bea. Jag känner faktiskt från början att det här är någonting för mig. Jag kommer vinna det här. Sen om Joppe klarar det före mig eller inte. Det var det som var frågetecknet faktiskt. Men nu fick vi det svart på vitt. Mm. Idag i alla fall. Idag i alla fall. Ja. Tills revanschen, den som tar tillbaka tronen. Ja, det är det. För just nu. Nu är jag uppe här. Ja, visst. Ja, Joppe. Det gick inte som planerat, va? Nej, jävligt besviken. Ja, jag är besviken. Men på vägen hit så snackar du om att du kanske är sugen på att göra någonting, eller? Vad tänker du? Jag vill ha revansch. Ja. Som fan. Alltså, jag är ju redan taggad liksom. Ja. Jag känner att jag är mer att ge. Och skulle gärna vilja testa en ny maträtt. Och då på hemmaplan. Vad är det? Hamburgare. Hamburgare, ja. Det är ju lite min hemmaplan också.
Jag vet, men jag känner ändå att ja, jag tror ändå att jag skulle sätta den. Nu kanske jag är kaxig igen. Jag är nyss torskat och har fortfarande jävligt dåligt självförtroende. Det här är någonting som kommer skada min sömn i natt. Mm. Men minns du när jag fick köra crossfit där på gym i Stockholm och du bara, det här kommer sätta i flera år på dig liksom. Han kommer få hålla i alltså 2-3 år framåt. John kommer ju komma på Samus bröllop och bara säga att jag slut. Han kör crossfit. Ja. 2017. Det finns på film. Och det finns på film. Nu fick du en liten payback känner jag. Jag fick ett payback, ja. Men det är därför jag också, jag känner att jag vill slå tillbaka. Ja. Så, men jag är på en revansch, en börjare revansch. Ni kan jättegärna kommentera i kommentarsfältet eller lämna en like om ni vill se en sån video kanske. Ja. Men då skakar vi hand på en revansch då. Bra. Och när det blir, det vet vi inte. Men det kommer komma upp någon gång i framtiden.